Välkommen. Har du, tack så mycket. Har du så mycket energi kvar? Ja. Härligt. Det är inga problem. In i mitten. In i mitten, jag är i mitten. Jag häller på med sås i mitten. Mm. Vi häller alltid på... Ja, det är nog jag som rundar. Du kan börja äta nu, Anders. Får jag börja? Får jag äta? Är du sugen? Hade du själv velat? Jag är så jäkla trött på kanin just nu, kan jag säga. Hur många gånger har du lagat kanin inför den här tävlingen? Alltså hela rätten som så, jag kanske bara lagat upp en 5-6 gånger. Men alltså alla olika momenten har man gjort rätt många gånger. Så det har varit ett par kaniner genom köket den senaste tiden. Mm. Har det varit svårt att få tag på kanin? Ja, det har det faktiskt. Ja. De slaktar inte så här jätteofta. Och tyvärr, vad heter det, den leverantören som jag jobbar med, de har slutat med sin egna uppfödning nu. Så de slaktar bara kaniner i närområdet. Så att mitt under tävlingen så slutade de föda upp kaniner. Aj. Vilket var lite så halvsvårt att ta hand om. Om vi nu jämför sista chansen här nu gentemot den förra semifinalen. Är det någon skillnad på maten idag? Ja, lite grann. Inte så jättestora grejer. Tyvärr så tyckte jag inte att min puré var särskilt bra alls. Men det är saker man får liksom ta, kan jag tänka mig. Där. Känner du då? Ja, precis. Jag får låna micken. Nej, jag tycker det är väldigt gott. Jag tycker det är väldigt djärv som väljer den här kombinationen. Du lyckades ju bra med det, som juryn tycker att du ändå var topp 8 av de 22 som tävlar om de här sista 8 platserna. Det är ju väldigt, det är kraftiga smaker, både från korven har en viss kraft, det rökta päronet. Sen är ju rullen rätt mild, men du har ju den nötigheten från hasselnötterna här som inte alls är dominant, men ändå som har en tydlig smak, och den picklade rödbetan. Det blir en bra balans, men med mycket smaker då. Fint, tack så mycket. Det var jättesnällt. Ja, nu är det ju inte jag som sitter i juryn då, så att jag säger bara det som jag tycker och känner. Men juryn, som vi sa, har ju tyckt om din mat tidigare. Ja, det håller vi definitivt tummarna då, för att de gör det med. Vad tycker du, Rickard? Mm, jag håller med dig där. Du går lite grann. Kraftfullt. Mycket smak. Kul med kontrasterna. Den milda rullen som Anders är inne på. Picklade gulbetan. En bra sås, en god korv. Ja. Det enda vi kan säga är liksom till de andra. Vi håller tummarna för dig med och lycka till. Så ni säger det till alla? Så. Ja. Jaha. Nej, jag säger inte det. Jag säger bara till dig. Lycka till. De andra är tack. Alltså det. Tack. Applåd för Anders. Tack så mycket.